vad motivation är. Du ska skriva vad definitionen av motivation är här. Du ska ha så enligt vad sidan så är ja, motivation bla bla. Den här. Du kan börja med det. Du ska googla på definitionen på begreppet motivation. Om du ska få in motivation som är rörelse. Thank you.
Thank you.
Praska 30 tam ardo. Jag kan bli glad. Så först blir jag sinne på min liv. Massa babbi. Kulliga babbi.
mamma vill att du ska komma. Tova kommer väl också? Thank you.
Du ska skriva hur du ska skriva din motion påverkar ditt hjärta, hjärna, lungor, leder och syn. Det är basically det du ska skriva. Men du sa någonting som du skulle... Som jag inte skulle, men jag skulle inte skriva. Thank you.
svara på frågan. Det kan vara hur kort som helst. Jag vill ha en fråga. Hur är det bakgrunden? Mm.